Vi öppnar 1 maj och så har vi alltid officiellt öppet till andra söndagen i september. Men sen är naturligtvis grupper välkomna även efter det här stängningsdagen. Men vi slutar att gå den reguljära trafiken med båt från Järnavik den andra söndagen i september. Måste man vara med i Svenska turistföreningen för att komma hit? Nej, inte alls. Som medlem i Svenska turistföreningen bor man här billigare. Men det är väldigt många besökare som kommer hit som inte är med, både som bor här och naturligtvis väldigt många dagbesökare är nog inte medlemmar. Men jag brukar säga när man betalar och checkar ut, om man inte är medlem så om man tycker om den här ön så ska man gå med och stödja Svenska turistföreningen, för utan medlemmar hade STF aldrig kunnat köpa en sån här anläggning och kunna driva den vidare. Vad kan man göra här ute? Man kan, en sån här vacker sommar så är det väldigt många som nyttjar vattnet. Badar, solar naturligtvis, seglar. Man kan hyra roddbåtar och kanoter här. Sen har vi ju en massa andra aktiviteter som vi ordnar. Onsdagar till exempel den här sommaren har vi haft samarbete med ett litet företag i Karlsson som heter Ursulas äventyr. Så vi har haft klippklättring och bågskytte och yxkastning och sådana här lite äventyrskamper för oss. Men sådana här enkla saker, man tar hela de här fina ängarna som tidigare har använts då utav bönderna här ute. De är stora öppna fält nu för bollspel och leka. Brännboll brukar vara populärt. Det har man oftast inte gjort sedan man gick i skolan. Och sen vandrar man ju naturligtvis de fina stigarna som är markerade här. Barna hittar ju alltid saker att gå på, annars följer de sin lilla naturstig också. Här finns en liten lekplats för barnen, men mycket enkelt med naturliga lekredskap. Och äta kan man göra också? Ja, äta kan man göra. Det ska man göra. Ska man passa på när man är ute. Vi vill gärna profilera oss på maten och göra allting själva. Allt är hemlagat och vi bakar också allt bröd själva, både kaffebröd och matbröd. Så det första när man stiger av båten så möts man utav doften från kanelbullar på morgonen och färska frallor är det ju alltid på frukosten. Om jag nu blir intresserad av att komma hit, hur gör jag då för att komma hit? Man ringer kanske till oss för att lyssna lite grann hur vi har med boendet. För man måste boka före. Det är väldigt populärt att bo här ute. Vi har över 100 bäddar och de är fördelade då i de här gamla timmerhusen i rum för både 2, 3, 4, 5 och 6 personer. Och för att komma hit ut så måste man komma med båt, för vi har ingen som helst landförbindelse. Och Svenska turistföreningen har en egen båt som går från Järnavik och den går 6 turer om dagen och ända då från 1 maj till halva september. Går i princip varannan timme. Sen går det utflyktsbåtar ifrån Karlshamn och Ronneby. De går 2 gånger om dagen i varje riktning under själva högsäsongen. Och sen kan man naturligtvis komma hit med en egen båt och det gör ju väldigt många. Kommer hit med segelbåt eller motorbåt. Vi har en väldigt fin gästhamn också med en stor ny brygga, lång brygga, 110 meter lång. Tjurpark som befinner sig i nordvästra Blekinge är en djurpark som ska vara en källa till kunskap om våra svenska utrotningshotade lantraser. Och här finns ungefär 300 djur, 70 arter, varav ungefär 20 är utrotningshotade.
Här finns allt ifrån fjäderfä och bankivahönan som är urmoder till alla tamhönsen. Här finns alla de 7 lantrashönsen som nu är godkända som lantraser. Här finns ankor, naturligtvis alla de svenska utrotningshotade ankorna. Vi har får och vi har gitter. Vi har kor och vi har hästar. Ja, det bevarandearbete som bedrivs idag är oerhört viktigt. Därför att vi vet ju att arvsanlagarna från de gamla djuren, det är oskattbara värde. Vi vet ju att om man kan flytta över ett enda arvsanlag från ett vilt sädeslag till ett odlat sädeslag, så har amerikanska forskare räknat fram att det är värt ungefär 100 miljarder dollar. Kanske med att det kommit in en hel del bomull i bilden, men vi håller ju hårt på att det ska bara vara naturmaterial. Inte något syntetiskt. Så att det här med lin, det är väl en viss del i alla fall. Vi har en del gamla mönster som vävdes kanske på 20-talet och 30-talet utav linslöjdens väverskor ute i stugorna. Och de där mönstren har ju levat kvar. Och sen får vi ibland lite tips utan en äldre dam som har sina gömmor, något som är vävt här en gång i tiden. Då får vi kanske låna hennes duk eller löpare och fotografera av och få uppvävd på nytt. Det är just det där vi försöker hålla på, att det ska vara lite speciellt. Våran Blekinge-drällduk, det är alltså en halvlinjeduk som har funnits med från början här på linslöjden och alltså varit med sedan början på 20-talet. Den finns ju inte på annat håll än på linslöjden och många tycker att det är roligt att kunna ge en unik sak. Och eftersom de finns i många olika storlekar så brukar de kunna platsa de flesta. Men sen har jag Harry Martinsson varit här också. Harry Martinsson var här någon gång på 50-talet med en gammal duk som hade funnits i hans hem när han var liten och ville uppvävd. Och vi fick lov att väva den vidare och kallat den för Harry Martinsson-duken därför. Finns det mera sådana här så att säga, historiska dukar här? Ja, dels har vi Bräkne Hobymönstret som vi kallar det för, som är här från byn. Och sedan lite utanför Bräkne Hoby finns en by som heter Tubbarp och det var där linslöjden startade 1921. Och fru Albrecht hade ju många dukar, bland annat en där utifrån som vi då kallar för Tubbarpsmönstret. Sen har vi även det vi kallar för farmors förningsduk. Det är min svärmors farmors, en gammal duk som vi hittade i en låst byrålåda när vi väl lyckades få upp den. Och det mönstret har vi också fortsatt med. När man går omkring här inne så finns det ju väldigt mycket dukar i hyllorna och vävda tyger. Hur mycket har ni egentligen? Ja, det vet jag inte själv. Det är väl några tusen meter av olika grejer här. Men att vi försöker, det vi letar efter när vi handlar in är att vi försöker leta efter det som påminner om det som man kunde hitta gammalt tillbaka. Och vi försöker ta det som ser så svenskt ut som möjligt, även om inte allting är svenskt. Så det som påminner om det man är van ifrån
För det tycker vi att det är roligt att försöka få tag på. Det som man kunde tänka sig att kunna hitta i stugor för länge sedan tillbaka. Det är de mönstren som vi helst fastnar för. Fördelen av ett väldigt bra läge här att barn och familjer från städerna får komma ut på landsbygden här och umgås med djur och natur lite på ett någorlunda vettigt sätt. Va? Jag tror att förståelsen för barn som har varit på barnens gård för jordbruk och så vidare är mycket större än för barn som aldrig har fått varit ute på en bondgård. Där ingår att åka höllas. Där ingår definitivt att åka höllas. Det var en av de allra första grejerna vi tänkte på när vi gjorde attraktioner. Och det är det som egentligen har stått sig bäst genom tiden. Nu ligger ju barnens gård alldeles invid riksvägen här. Är det bra? Ja, det är bra för att det är väldigt lätt att hitta till oss. Och man kan även då använda barnens gård att stanna till. Om man är på väg någonstans, man kanske kommer med en barnfamilj från Skåne och ska till Öland. Det kan vara lämpligt att stanna på barnens gård några timmar så barnen får leka av sig. Så går resan till Öland lättare, eller vart man nu ska. Så är det många som använder barnens gård nu när det börjar bli känt. Att man planerar in, att man tar rasten här. Hur många besökare har ni per år? Vi är inne på tredje säsong nu och har i år haft drygt 25 000 besökare. Finns det sådana här anläggningar i övriga Sverige som ni kan åka och titta på och så vidare? Vi har ju hittat vår idé till barnens gård i England då. Så att det är väl därifrån vi har tagit de mesta idéerna. För just tema lantbruk och barnens gård finns inte på något annat ställe i Sverige. Är det här meningen att det ska vara pedagogiskt för barnen, de ska lära sig en del här? Ja, det är andemeningen med det hela. Man ska både leka och lära på barnens gård. Och hur mycket man lär sig, det beror på hur gammalt barnet är. Och det är det vi tycker är viktigt då när vi är ute med höla, så att vi har chansen att prata med barnen. Och att de får ta del i lite grann hur det är när vi föder upp biffjur. Barn har ju en massa roliga repliker och sånt. Har du hört något sånt roligt någon gång? Ja, det var inte jag själv, utan det var en av våra medarbetare som var ute med höllasset och stannade då och berättade. Så frågade han ifall någon annan, något barn hade någon fråga. Det var den som räckte upp handen och frågade hur många mil är det kvar? Eriksberg är egentligen två saker. Det är för det första ett naturvårdsområde. Och sen är det ett viltreservat. Och det här är egentligen en benämning som vi inte använder i Sverige normalt sett. För att vi har ju inte av tradition några viltreservat. Men det här är ett viltreservat. Och den stora skillnaden mellan ett viltreservat och att säga en safaripark eller en djurpark. Det är att vi besöker djuren här. Eller vi ser på djuren på deras villkor. Och vi håller dem inte i små inhägnader, utan det är ett enda stort område som är alltså 10 kvadratkilometer stort. Så att det är väl den stora skillnaden, att djuren bibehåller sin naturliga miljö, sin naturliga sitt sociala uppträdande. Helt enkelt att de beter sig som vilda djur gör. Och det är det vi tycker är det fina, och det är det vi också vill slå för. Eller, ja, att folk ska kunna komma hit och ha en mycket god chans att få se vilda djur i sin rätta miljö. Och djur som bär sig åt som vilda djur gör. Är det en förutsättning att man har bil? Ja, det är en förutsättning man har bil. Man kan naturligtvis komma med buss eller sådär också. Men man får inte gå till fots här inne. Och den stora anledningen till det, ja det är egentligen två anledningar. För det första är det då att vi har Vicent eller europeisk bison här inne. Och de är inte riktigt pålitliga. De är inte farliga eller sådär, det vill jag poängtera. Men de är inte riktigt pålitliga.
Och det andra är att det här är kopplat till det jag sa först, nämligen att vi vill att djuren ska bibehålla sitt naturliga uppträdande. Och låter man få gå till fot så tappar de så småningom respekten för människan. Och då blir de tama. Och det vill vi inte vara med om. Därför att då är vi inne på en djurpark, djurparksmodell. Och det är inte alls meningen med det här. Så finns det också möjlighet att dricka kaffe? Självklart. Vi måste ha all service för våra besökare. Så det är både kafé och restaurang man kan beställa så för stora sällskap. Vi tar ändå upp till 300 personer. Men framförallt kafé kan man säga. Lite utställningar och museum och lite annat sånt där. Som man måste ju gärna komplettera med det. Va? För att folk blir gärna kaffesugna när de är ute och kör bil. Vad är det som får dig så intresserad av just det här? Ja, ett brinnande naturintresse skulle jag vilja säga. Inte bara ur jaktlig synpunkt. För att det är oerhört kul att syssla med och arbeta med där man ser att man gör en insats för inte bara djur utan även natur. Det är oerhört viktigt att vi månar om även naturen. Därför att den är så unik här inne på Eriksberg med den stora ekskogarna. Att det är öppet och det är lite ekhagar och sånt där. Så man måste se hela kedjan. Djur, natur, miljö, alltihopa i ett enda sammanhang. Man kan inte, och vi tycker också att det är lite konstigt, man ska inte bara åka hit för att titta på djuren eller bara åka hit för att titta på naturen. Men man ska försöka se sammanhanget. Och det försöker vi också lära folk, även om en del kanske tycker att vi är lite mästrande sådär ibland. Men det är viktigt att man lär, inte bara framförallt unga människor, att det finns ett väldigt starkt samband med hur vi sköter vår natur. Själva Oliviagården är en ideell slöjd- och konsthantverksförening. Och vi ställer ut konst, vi ställer ut konsthantverk. Slöjdare kan sitta här emellanåt. Och det är en av föreningsbitarna. Vi har en Olivias ideella kulturförening. Och den ordnar då arbetsuppgifter när det gäller att renovera gamla hus eller lokaler eller sådant. Det är den. Och så har vi någonting som heter Afroart. Och det är till stöd för tredje världens kvinnor. Och det har vi ordnat med tanke på att här gick ut fredsbussar 1985, alltså precis 10 år sedan. Och de bussarna hade ända mål att göra det vackraste och finaste som jag någonsin kan tänka mig. Gå ut och fråga regeringscheferna runt omkring. Vill ni ha fred i världen? Och det har vi då en liten försäljning här inne som ska komplettera just de svaren som de fick. Man ska kunna gå in här. Vi har 75 slöjdare från Blekinge anslutna till det här. Och vi är gott och väl 800 medlemmar som ideellt stöder de här hantverkarna. Vad är det för besökare du har? Allt med himmel och jord. Vi har ju konstutställningar som vi skiftar var tredje vecka. Och då har vi den nischen. Vi når en massa människor som sysslar med konst i olika konsthantverk. Vi har mycket utlänningar nu på sommaren så här hos. Och vi har busslaster som kommer hit. Kanske inte i större mängder men okej, rätt vad det är som ramlade in här. Och sen har vi den vanliga Svensson som kommer tillbaka månad efter månad och ser, har ni fått något nytt? Och ibland kanske vi har något nytt. Och, ja. Bakom oss här så finns det en kryddträdgård. Är det någonting ni kommer att satsa på? Ja, varför finns den? Jo, därför redan på tidigt 1300-tal, alltså tidigt 1300-tal så fanns här nere en liten kyrka och ett litet hospital. Och hospitalet det var för att man skulle kunna ta hand om de som var fattiga och som hade svårt i samhället. Och det här hospitalet det verkade fram till 1500-talet och gick man tillsammans, då hette det bara Helgat, för det var en kyrklig stiftelse, åt Sankt Georg. Och i början på 1500-talet så gick man tillsammans med Spetälske sjukhuset som låg utanför Ronneby station. Och då blev det Helgat åt Sankt Jörgen, Spetälskas skyddshelgon. Och vad hade man för läkemedel, tror du? Man hade inget annat än de vilda växterna som fanns ute i backarna. Om du går rundan knuten här så hittar du en liten skulpturträdgård. Ännu i en liten böja. Hoppas det kan bli mer, för där vill vi visa vad de blekinska skulpturerna och konsthantverkarna kan. Så då har du den biten lite finns utplacerat i trädgården också. Nere i källaren finns en liten örtstuga. Den är så liten så det är egentligen inte på tal om. Men det är också som påminner om den tiden som har varit en gång.
med Oliviagården med omnejd här i Bergslagen. Det ska bli något som man tycker är roligt att komma till. Och vi hälsar alla som kan tänka sig att komma hit mycket och varmt och hjärtligt välkomna. Stöd gärna vår verksamhet. Allt är helt ideellt och allt är till för att hjälpa människor på ett eller annat sätt. Med handikapp i tredje världen, med handikapp här i länet och kanske också hantverkaren som sitter lite trångt emellanåt. Laxens hus är en utställning om laxens liv och levande som invigdes våren 1992. Och dit går man om man är lite nyfiken på vad som händer och sker med laxen. Kommer det att utvidgas något i framtiden? Ja, utvidgas blir den väl förmodligen inte, men däremot förändras den ju hela tiden invändigt. Och, så att varje år är meningen att en viss del av utställningarna ska vara nya och det ska vara intressant att gå dit och titta. Och här kan man se lax också i akvariet. Det ska man alltid kunna göra här i Laxens hus. Ja. Vi har ju ett stort akvarium som rymmer 30 kubikmeter vatten och där har vi alltid någon lax. Det följer årstiden ute i ån, de som finns där. Men är det så att laxfiskepremiär 1 april i morgon, det är något speciellt? Den är speciell på sitt vis och det är ju lite mer jippo över premiärdagarna. För då har vi ju förhoppningsvis så många kändisar som möjligt här också som fiskar. Får de mycket fisk? Det har ju varit bra nu. Sista året har varit väldigt bra. Tyvärr så var det ju några år som var lite sämre. Men vi är ju vana vid att 1 april och framåt i april ska vara bra här. Det har man blivit bortskämd med och så har det varit ju. Nu är det så att på höstarna så hoppar laxen här i Mörrums foss också. Kan man titta på det? Ja, kommer man hit kan man säga runt månadsskiftet september-oktober. Så kan man alltid få se lax och havsöring. Framförallt havsöringen är det då som hoppar ut i fallet här. Och det är ju ett skådespel på sitt vis. Vad är det för några som fiskar här egentligen? Ja, där är alla människor är i morgon och fiskar. Kan man gott säga. Det är ju ett fiske liksom i de priserna. Även om man kan tycka det är lite dyrt under vissa perioder. Så är det ju anpassat så att alla ska kunna fiska här. Vi har ju restauranganläggning och så har vi ju då sen hotell- och konferensanläggning. Och hotell- och konferenssidan, den är ju mycket viktig och den har vi ju kommit igång med ganska bra nu på sistone. Vi har ju ökat ganska mycket sista året och det verkar som att det skulle öka ännu mer nu kommande år. Och Vi kör ju lågpris typ här alltså när det gäller konferenserna. När du kom hit första gången, vad tänkte du? Ja, första gången då hade jag ju tanken på att bygga en liten stuga här bara. Därför att jag har ju växt upp 2 kilometer härifrån och badat här i Slagesnässjön som barn. Och sen flyttade jag ju härifrån och då ville jag ju ha någon anknytning till hembygden och därför så började jag köpa mark här och tänkte då bygga en liten stuga. Men sen så blir det ju inte så utan det blir ju det här som jag håller på med nu. Varför blev det så stort då? Ja, jag vet inte om det är så väldigt stort. Det är ju rätt lagom vad en kan hinna med och administrera och sådär. Jag tycker det är rätt lagom. Är det någon gammal dröm du har haft? Ja, alltså göra trädgårdsanläggningar, det har jag ju alltid haft intresse för.
Men det är klart att bygga upp någonting i denna stilen, det hade man väl inte tanke på från början. Men här fanns ju möjligheten sen att göra det, så då blir det ju så då. Vilka är det som utnyttjar den här anläggningen mest? Ja, det är ju alla möjliga. Det är ju ingen speciell. Och det är ju även det offentliga som landsting och skolor och dylikt. Och sen har man ju pensionärsbussarna som kommer från hela södra Sverige. Det här verkar ju när man kommer hit som om det vore ett eldorado för tyskar ner från Ruhrområdet. Ja, det är det också. Vi har ju väldigt mycket tyskar. De har vi ju på campingen i huvudsak, och där har vi ju kanske en 80% tyskar hela tiden, hela sommaren. Sen är det ju holländare och lite andra nationaliteter också. Och så svenskar en del. Vad säger tyskarna när de kommer hit? Ja, de är ju väldigt förtjusta i den här naturen. Det är ju väldigt fascinerande för dem som kommer ner från storstäderna i Tyskland och kommer till detta lugna område där de kan se stjärnorna och de kan höra fåglarna. Det kan de ju inte hemma. Vi vill egentligen utveckla så att vi håller en mycket jämn och mycket hög nivå. Människor ska ju komma hit här. Vi tror alltså att Werner, för vi går mycket i hans tankebanor då, va? Och vi tror att han ville en gång på 50-talet att människor skulle komma hit och ha en fridstad helt enkelt. Att komma hit och koppla av och ha lugnt och skönt då, och fåglar kvittrar. Och det försöker vi följa upp då, att dels göra det intressant för människor och fåglarna ska kvittra och det ska vara vackert, och vi ska försöka hålla hög kvalitet på matsidan. Vi har hantverksbodar då, som har god kvalitet på hantverk. Vi har godsbutik och så här. Så att man ska helt enkelt ha en mycket bra stund här, oftast då tillsammans med sin familj. Och Werner Svensson, det var han som en gång startade det här. Vad var han för person egentligen? Ja, han var en mycket speciell person. Han hade ju så många egenskaper. Han var ju, samtidigt som han var arbetsnarkoman och jobbade i princip dygnet runt, så var han ju också konstnärligt sinnad. Och envis som få och snål som en smålänning. Han hade alltså en massa olika sådana här attribut runt omkring sig. Och det var väl det som gjorde att Blomstergården blev så spännande. Om du skulle ta ut någon del av den här trädgården idag och säga att det här är, tycker jag, väldigt, väldigt fint och säreget för Sverige, vad skulle du välja för del då? Ja, det som jag tycker är säreget är ju alltså, man kan säga, grunden, och det är ju att alla hans stenarbeten. Ser man här så tillhör det ju lite av det småländska stenriket då. Vi är ju i alla fall i och för sig på Blekinge-sidan då, men här var ju alltså sten på sten, och av de här stenen har han ju byggt alla terrasser och alla konstigheter, och man ska säga att blommorna i sig då, va, det är ju inte bara att framhäva hans stenarbeten. Så att man kan egentligen gå här, man kan gå i trädgården minst 5 gånger, så har man ändå inte upptäckt allting, utan man hittar ständigt nya sådana här upplevelser.